LR77 är vår 4G-router för industriella applikationer. Häng med så ska jag berätta mer. LR77 är en robust industriell router. Det är en router som är väl avpassad för både industriella applikationer och fordonsinstallationer. Det som kännetecknar en Connell-router är inte bara bra prestanda, det är också att den håller sig uppkopplad mot nätet. Tack vare ett stabilt Linux-operativsystem och en del smarta funktioner så är den uppkopplad även om nätet har olika former av störningar. Connell-routern finns i två utföranden, den finns i Basic och Full. Basic-versionen den har en stycken Ethernet-port, den har en USB-port, den har ett skruvplinsanslutning för ett IO-port och den har spänningsmatning med skruvplinsanslutning. Den har också en extra port och den extra porten kan man bestycka med allt från Ethernet, RS-232, MBUS, IO med mera. Den har två antenner, båda LR77-versionerna Basic och Full har dubbla antenner och det har att göra med att över 20 megabit per sekund så måste man använda dubbla antenner med så kallad MIMO-teknik. Det här gör att hastigheten blir högre och det är någonting som alla 4G-enheter använder sig av. Om vi går över till fullversionen så har den tre stycken portar. Den har liksom den andra skruvplinsanslutning för IO, skruvplinsanslutning för spänningsmatning, dubbla antenner. Den har då dubbla SIM-kort och de här extra portarna de kan utrustas om rad olika sätt med Ethernet, RS-232, RS-485 och så vidare. Vill man så kan man också beställa fullversionen med Wi-Fi och då är den tredje porten pluggad, det vill säga den går inte att använda utan används för Wi-Fi istället. De här LR77 jag har framför mig, det är plastvarianter. Det finns också möjlighet att beställa LR77 med metallkapsling. På baksidan av de här kapslingarna så finns det plats för ett DIN-skenefäste. Och även om de här har 4G så har de också fallback till både 3G och GSM. Det finns också möjlighet att installera olika former av tilläggsmoduler i den eftersom den har ett Linux-operativsystem. På vår hemsida beskriver vi mer om vilka typer av tilläggsmoduler som finns att installera i den. Och det kan vara allt från att få routern att starta om med jämna mellanrum till att få den att pinga. Routern har också stöd för en rad olika tunnlar och du kan göra VPN-uppkopplingar tack vare att den har ett väl utbyggt stöd för till exempel OpenVPN. Vi har en dokumentation som beskriver hur du går tillväga för att koppla upp VPN-tunnlar och på vår hemsida så beskriver vi både tunnlar och andra funktioner i den här routern ganska ingående. Så mer information hittar du textform på vår hemsida. Det här är LR77, en väldigt robust router för snabb uppkoppling av maskiner och andra processer. Tack för att du lyssnade.